dig och du vill se dig omkring. När du har tittat dig omkring så jag kollar hjälper jag dig. Ja, det är fint. Tack. Det var inget speciellt du ville ha. Jo, jag ska köpa en present till min pojkvän. Jaha. Ja, men... Ska det vara något spännande eller det räcker med någon bruksvara? Ja, jag vet inte riktigt. Han är lite speciell. Han har speciell smak. Mm. Så jag tittar lite grann så ser jag om jag hittar något. Ja. Kungen och drottningen innan hon blev plastopererad. Jaså? Ja. Ja, det står där, ja. Står ju. Du ska inte ge honom en sån här mathämtare. Det är fattigvårdens mathämtare. Man hämtar mat på Värnhem en gång i tiden. Ja, den är ju jätteförnärm. Men den är lite dyr. Vi behöver inte associera till fattigdom. Nej, jag tror nej, det är inte hans smak heller. Sen har vi ju 30-talsglas ju. Mm. Det skulle kunna vara något. Sån gräddmjölk till och jordgubbarna. Mm. Det tycker jag ser bra ut. Ja. Den här tror jag han tycker om. Ja. Gud vad fin det var. Den här tror jag är rätt. Ja, ja. Så söt den var. Ja, det tycker jag också. Men det är ju de gamla från 30-talet. Där är ju väldigt fina. Ja, visst. Ja, men den här tar jag. Ja. Det kommer han att gilla. Du bryr dig inte om vad den kostar heller. Ja, vad kostar den? 75 kronor. 75? Nej, men den ska han ha. Ja, det låter angenämt. Den kommer han att tycka om. Det är rätt för honom. Ja, just det. Den var väl fint. Ja, men då ska jag slå in den. Ja. Mm. Den enklaste. Se så fin den blev. Jättefin. Så bara knyter vi den omkring så blir han jätteglad. Ja, det tror jag. Det var precis sånt som... Ja, jag vet att han kommer inte att gilla det. Hoppas det i alla fall. Annars får han lov att byta. Du får säga till honom att du får lov att gå och byta. Det tillåter jag. Nej, så, det tror jag inte han vill. Nej, det var roligt. Och det är ju egentligen skamligt om det där gör. Ja, det är lite tråkigt tycker jag. För att har man nu gitt oss, har man gitt av hjärtat ju. Mm. Så därför ska man ju inte byta. Nej, men det tror jag inte. För den var mitt i prick den här. Ja. Jo, det är som jag säger. Så bara man tänker på jordgubbar och grädde. Ja. Det passar ju alldeles utmärkt. Ja, men jag bara tar och se om jag kan få någon krud på banden. För de är lite besvärliga med dig. Det blir sådär lite vågigt. Ja, men det ser jag. Ja. Ska jag be om 75 kronor? Ja. Tar vi den ytterligare en kast. Bara omslaget kostar ju skjortan. Ja, det blir väldigt fint. Så. Ja. Du kanske ska hålla i den så ska vi fixa det där. Tack så mycket. Nu måste man ha kassan i fickan. Konstigt nog. Vad är det?
växel har man alltid. Så, ja. Jag var det resten. Ja. Jag tackar dig. Så välkomna jag tillbaka. Tack så mycket. Hoppas han trivs. Ja, det gör han säkert. Tack ska du ha. Hej då. Åh, vad glad han kommer att bli. Min lilla plus. Älskling, kom och vänta! Det var lite skit på bordet så. Vi måste tänka på det att hålla rent på bordet. Det är inte bra om man kan få allergi och sånt där. Visst. Du, den var bra vår miljö alltså. Det var det? Ja. Jaha. Skitbra. Du? Mm. Jag har någonting till dig. Vadå? Mm. Kom. Vad är det? Ah, det är en överraskning. Säg vad det är då. Nej, låt bli. Vänta. Öppna det. Vad fint omslagspapper. Ska jag öppna det? Ja, skynda det. Jag vill veta vad du tycker. Tack ska du ha. Du! Är du inte klok? Vad gör du för någonting? Ja, men jag älskar dig så. Och när det här tar slut, vårt förhållande kanske tar slut någon gång och då kan jag inte leva med nostalgi. Jag kan inte ha någonting som påminner om dig. Tyvärr. Nu älskar jag. Nej, låt bli mig! Du är inte klok ju. Men jag kan inte leva med nostalgi när du har försvunnit. Det går bara inte.
Ja. Tjejen. Det är telefonen här till dig. Jaha. Och du kommer ju få se en tid, så du får fan se till att snabba dig här med telefonen. Ja, vi har ju inte all tid i världen. Kameran väntar. Ja, vad är det? Ja, men jag har inte tid med det just nu. Jag håller på med det här för ett reklamjobb här. Ja, men ja, då får du fatta dig kort. Syrran, du måste verkligen hjälpa mig med en sak. Alla tjejer i klassen har fått mens. Utom jag. Och så... Ja, så jag tog en av mammas bindor och hällde lite röd färg i den. Så, ja, men allting var jättebra tills en dum tjej i min klass märkte det. Och det bara var färg. Vad ska jag ta mig till? Allting är så pinsamt. Ja, men... Jag vill inte vara en flingunge med kvinna nu. Och sen, i alla fall, så gick jag och pratade med kuratorn. Men hon bara ställde till sjuksystern. Ja, men, och nu vill de att jag ska träffa sjuksystern och prata med dem. Men jag vill inte. Jag ska ta min tid. Ja, inte vet jag. Jag är faktiskt ingen kurator. Och dessutom tycker jag bättre om tamponger än bindor. Du vet att jag älskar dig eftersom du är min lilla syster. Men jag skulle gärna vilja prata mer med dig om det här nu. Men jag har bråttom och du vet att inom modellyrket är det snabba ryck som gäller. Och kameran har redan väntat länge. Ja, vi får prata mer om det här senare. Hej då! Tista, tagning. Varsågod. Nej, jag blev tokig. Varför en gång till? Alltså, jag orkar inte med det här nu. Vilka problem jag har. Nej, det måste bli också. Vänta lite. Vadå? Var det inte bra nu? Vem är det som har torpederat det här? Ja, men då har de gjort det på den här nya salongen. Liksom. Förstår de inte på mig på tisdag nu för tiden? Ja, men, okej. Varför vi får göra om det? Vi får börja. Ja. Eng. Varsågod. Nej, det här är bra. Inte en enda dag till på detta viset. Alltså. Det är samma skit varenda gång jag träffar den människan. Nej. Men jag vet inte, jag måste fundera på vad ska jag göra? Jag måste ha råd av någon alltså här. Ja. Byt! Ja men nu var det väl ändå bra den här gången. Jag har sagt till dig att du ska slicka i det läppglanset sådär. Har du något lypsyl här någonstans? Är det någon som har lypsyl? Det är inte så farligt. Ja, men... Fixa till det här då. Har du något lypsyl där då? Ja, det har jag här. Ja, slipper ta på det då? Ja. Du måste skärpa dig. Ja, jag alltså vet. För att, nej men du pratar i telefon så att hela dagen. Du går inte an, du kommer inte bli någonting om det är bra. För det kan jag lova dig. Men sätt igång nu. Här ja. Banden rullar. Tystnad, tagning. Varsågoda. Den här smärtan alltså, kan den aldrig försvinna. Samma sak var eviga dag. Den galen. Där har vi lösningen. Nej. Jag har gjort så fel så många gånger med dig. Nej.
Jo. Med denna goda champagne trotsar jag livets hatkampanj. Hej. Skulle det vara någonting till lilla unga frun hemma? Fint väder. Frukost så. Alltså egentligen, är något speciellt med saker? Ja, jag har hört att du har fått in något... Något nytt, något superfräscht. Du förstår nog vad jag menar. Om du blir här och låser så blir det ingenting som återkommer. Ja, ja. Jag kan inte stå, men det är bara sådär. Folk ser mig! Det är lika mycket som vanligt. Ja, det är inget att diskutera. Ta dem. Och så skynda dig. Ser du ingenting till någon, va? Nej. Skynda dig ut nu. Nej men hejsan, vad trevligt. Ja, jo då, jag har det. Ja. Jo då. Nej, det är stört. Nej, men ja. Ja. Ja, men vi hade... Jo, jag menar, jo, det tror jag säkert. Ja, jo. Men om jag får säga någonting så... Ja, jo. Jo, det har du säkert. Rätt i, ja. Men... Ja, men så kan man... Ja, jo. Ja, jo. Ja, men det... Ja, jo. Nej, det var inte så jag menar. Ja, jo.
Ja, jo. Ja. Nej, men det är ju väldigt trevligt. Mycket, mycket trevligt. Jo. Men... Ja, jo. Ja. Nej, men oj, nu kommer en kund. Nej, men vad synd att jag inte kan stå här och prata längre med dig. Ja, jag är verkligen ledsen. Ja, men det kommer alltså en kund. Ja, och puss på dig. Är det något speciellt sak och kanske en liten klänning till lilla festmön där hemma? Kanske en klänning till lilla frun? Eller kanske rent av älskare? Åh, vilken stass! Ja, den är verkligen vacker redan, ja. Det är den vackraste klänning vi har i butiken. Den passar nog bra. Ja, den tycker jag. Det är bra köp det här. Alltså, det är bra kvalitet och sommarens färger. Och vilket fall. Verkligen vacker. Tycker du att den klär mig? Vad menar du? Ja, tror du att den blir snygg på mig? På dig? Ja, på mig. Ja, men du är ju en kille. Ja. Det passar sig väl inte? Tycker jag. Nej, det vet jag alltså inte. Nej, om du vill gå med på. Nej. Om inte du ger mig lite rabatt på denna gamla ludga trasan, så ska jag polisanmäla dig för hets mot folkgrupp. Ja, men jag tycker verkligen att det inte passar sig alltså. Det tycker jag. Jo, jag tar den här. Se till att ge hit den här. Det är inte en sån affär. Men jag ska ha klänningen. Nej, du ger hit den här nu. Det är ingen sån affär som säljer till transar. Jag ska ha klänningen. Nej, minsann, du ger hit den. Vi säljer inte till transar. Det passar sig inte. Jag ska ha den. Nej, det ska du verkligen inte. Jo. Nej. Och den är min. Nej, det är... Jag bestämmer vem jag säljer till. Nej. Vi säljer alltså inte till... Är det du? Ja, här är klänningen som du ville ha, mamma. Jaha, det var på tiden. Det var verkligen på tiden. Ja, hej då. Hej då. Thank you.
Och det är så fint att sitta där och titta.